Jag har ju tittat lite grann på operatorer som vi kan använda för att plussa ihop tal och dela tal och så vidare. Men det finns ju många, många fler. Jag tänkte att vi nu skulle ta och göra ett litet exempel. 3.2 snedstreck comparison kallar vi den där. Comparison eller jämförelseoperatorer tänkte jag att vi skulle ta och kika på nu. För det är ju tämligen vanligt att vi vill jämföra saker och ting. Så vi gör oss en ny C-sharp-fil. Och i den här C-sharp-filen så tar vi och dundrar på och gör en klass som heter Comparison. Där vi kan testa de här grejerna. För att testa det hela så tar jag och gör mig lite variabler. Jag gör variabeln A 10, variabeln B som jag ger värdet 15 och jag gör mig en variabel C som jag ger värdet 5. Efter det där så tar jag även och skapar mig en flyttalsvariabel F som vi tilldelar värdet 5 och sen så ger vi ett F efter den där för att tydligare vara med på att det är en float som vi har skapat. Jag tar och skriver lite grann. Vi ska testa nämligen mindre än operatorn. Om ett tal är mindre än ett annat så vi tar och skriver det. Och jag vill använda det här sättet för att skriva ut den här variabeln. Så, och det jag vill skriva ut är A mindre än B. Så där. Vi skapar variablerna och skriver ut. Och då skriver vi ut texten A mindre än B, också något form av resultat där. Och efter detta resultat, inte ha en sån utan vi ska ha en sån där, kommatecken. Efter det resultatet så gör vi den här jämförelsen. Och skriver du helt enkelt svaret som det där ger. Vi trycker på play och kollar. A mindre än B, det där evalueras till true. I det här fallet så kan vi helt enkelt säga att uttrycket som vi har framför oss, A mindre än B, det evalueras. Och det evalueras då till att vara ett sant värde eller ett falskt värde. I det här fallet så var ju A 10 och B 15 så A är definitivt mindre än B. Så därför evaluerar vi det här till ett sant värde. Vi kan ta och titta på nästa operator som är A större än B. På samma sätt så gör vi här en jämförelse. Vi jämför om A är ett större tal än B eller inte. Vi kommer förhoppningsvis fram till att det inte är större eftersom A är 10 och B är 15. Så vi kommer förmodligen inte att komma fram till att det är större. Och en play-knapp senare ser vi att A större än B resulterar i ett false-värde. Större än och mindre än har vi jämfört med där. Det finns andra operatorer. Är lika med eller tilldelningsoperatorn. Ja, det finns en hel sjö att leta efter. Vi kan kolla om saker och ting är lika med varandra eller inte lika med varandra. Vi tar och testar det där genom att säga A är lika med B. Det där som då ser ut som två stycken är lika med tecken kallar vi för en jämförelseoperator. Vi jämför A med B och om A och B är samma så kommer det att bli true. Och om A och B inte är samma så blir det false. Ta inte mitt ord för det, vi prövar. Vi ser här att A är lika med B blir false. Det vet vi om därför att A och B innehåller olika värden. A icke lika med B är ett true. Det är true därför att A och B inte är samma. A är inte lika med B och den anledningen så blev det på det där sättet. Om vi nu vill ta och testa en grej till. Jag ska bara testa en grej. Och det jag vill testa är uttrycket om så där lite grann här. B är lika med A plus C. Om vi tittar på det så
Vad säger vi? Borde det där vara true eller borde det vara false? B är 15. A plus C är 10 och 5. Det där borde ju faktiskt vara sant, men vi provar. Jajamensan. B är samma som A plus C. A är 10, C är 5 och B är 15. Så när vi jämför de där två olika så får vi faktiskt mycket riktigt att det där är true. Det där är samma. Om vi nu ska testa en annan grej här. Vi tar och kopierar den där raden. Och så tar vi och det vi vill testa nu är C är lika med F. Då tar vi och spolar tillbaka lite grann här. C var 5 och F var 5,00. Ett flyttal på 5,00. Vi tar och jämför de där två med varandra. C är lika med F. Titta på svaret. C och F är samma. Båda två innehåller 5. Men i det här fallet så är C-sharp lite lurigt. Därför att C är ju en integer, ett heltal. F är en float som representeras av 5,00. Trots att de här talen kan tyckas vara olika, eller kanske inte förresten, så tolkar vi som att C och F båda två är 5 och därför så är de samma. Om vi tar och lägger på jättemånga nollor här och provar det hela så ser vi att de fortfarande är samma. Och om vi här borta i elfte decimalen lägger på 5,000000 jättemånga nollor 1 så tycker vi att de här två borde vara faktiskt lika och det är de faktiskt. 5 och 5,000001 räknar vi faktiskt som lika tal. Så där har vi några operatorer till att lägga till banken över operatorer som vi känner till.